det funkar. Ah, fan, nu gick det sönder. Hallå, välkomna tillbaka. Idag tänkte jag försöka mig på att installera rätt så ovanligt tillbehör på den här Silvia där borta. Och det är, elektrisk taklucka. Det är Volvo originaltillbehör och jag har inte gjort detta tidigare dock, men jag har läst på lite instruktioner och så, och enligt instruktionerna så är det inte så jätteavancerat egentligen. Det som jag dock är lite orolig för, det är att man behöver kapa, jag kan visa er här, man behöver kapa upp lite i innertaket. Ska se om jag kommer in här. Nu ska jag visa lite. Jag har ju förberett lite grann redan innan. Jag har dragit fram kablaget. Jag kan visa det med. Och jag kan visa det, går in från det hållet och sen ska det komma ut här. Elkabeln som ska vara till motorn. Och här är ju motorn då. Och det är ju den som ersätter originalveven som man har där uppe. Så då blir det ju att den kommer upp där. Och det man då behöver göra är att man behöver, som enligt Volvo själva, att man behöver skära av en bit där i sidan på innertaket för att motorn då ska få plats. Och sen har man en, för att täcka hela det här så har man då en plastskåpa som man sätter för när installationen är färdig. Och där har vi originalveven, ska vi se, som då egentligen som sitter där. Så jag kan testa och sätta dit kartongbiten innan och prova innan jag provar med motorn. För att när kåpan sen ska täcka den här motorn uppe i taket så täcker den inte så mycket. Den täcker i stort sett bara motorn, och då har man, ska du ta för mycket på innertaket, ja då kommer det ju synas. Så därför vill man absolut inte ta av mer än man behöver i innertaket. Så vi ritar upp och skär ut och så kollar vi hur det blir taket. Så, det jag behöver göra härnäst nu i alla fall, det är att ta bort 2 stycken distanser som sitter här uppe. Jag ska se om jag kan få med dem. Där sitter de 2. Och de 2 distanserna måste tas ut och bara större hål i. Ska se. Så jävla kass på filma här. Det är så trångt i takluckan. Jag ska försöka få med den när jag ska se. Ska ta loss dem och bara upp dem till 5 mm stora enligt boken. Och det är väl för att motorn, det ska gå igenom lite större och längre skruvar och ner till motorn igenom de distanserna. Och då får man göra om dem lite grann. Ska vi se. Det är inte så lätt att skruva samtidigt som man försöker filma här. Ska vi se. Och där står du och väntar. Här under ska det vara en. Tror jag man ser då om jag lyckas. Utan att repa hela taket. Det vill jag helst inte göra. Nu ska vi se om vi lägger den där nere. Så. Nu ser man inte dem. Men där är de. Det är de hålen som ska borras upp till 5 mm istället då. Då ska vi se. Ska vi ta ut då. Jag tror att man kan bara. Där kommer man åt den. Vi provar. Ska se underifrån.
Oj. Så det är rätt mörkt här kanske. Och där ser man distansen. Och där har vi en. Så ska vi se. Ta ut den andra. Så. Och så här ser de ut då. Där har vi då. Nu ska vi gå bort till skruvstädet och borra upp de här lite grann. Så vi ska. Jag tänkte visa lite hur jag tänkt här. Jag använder den här mallen på motorn. Och för att få... Vad ser den där kanske? Jag vet inte. Där. Så att man ska få det drevet också på kartongbiten. Så att den med ska vara på rätt ställe. Så tänkte jag. Ska jag se om jag sätter igenom ett par skruv. Så. Och sen den andra året där. Så. Och då ska vi se. Ser man där? Ser man. Gör ett litet märke i kartongen där, då vet jag. Där kommer kuggen. Wow, ska vi se. Och där blir det ju då efter kuggen. Ska vi se, och då kanske jag gör det lite för avancerat, men det är som jag sa att man vill inte att det ska bli fel åt höger eller vänster, så att det, när man skär in i taket så att den här plastluckan eller plastkåpan inte täcker, då blir det inte så bra. Och skulle det bli galet, hitta ett svart innertak idag, det är ganska svårt. Och hitta ett med taklucka också, det är ännu svårare. Så jag förstår, det därför jag inte vill göra fel när jag skär det, utan jag vill göra det så idiotsäkert som möjligt. Jag gör på det här viset, men det finns säkert andra sätt att göra det på, enklare för att få det rätt med måtten och allting. Men jag tycker att det här funkar. Eller det vet jag ju egentligen inte än, men jag tror att det kommer funka. Så det är därför jag gör så. Jag vet inte om ni ser något när jag försöker filma, men där, så blir det. Och då vet jag att det är centrerat. Där kuggen ska gå in och där skruvarna går. Och det är där motorn i sin helhet kommer och hamna. Så, nu har jag ritat ut där det ska kapas. Så nu är det ju, ja, allt eller inget. Ska vi se. Där närmar oss. Där. Ja, det var bara första laget. Okej, det kanske räcker. Där har vi den biten. Så, det är inte så mycket till återvändo där. Nu ska vi se. Så där blir det. Jag vet inte om det syns. Det är rätt mörkt. Men där är det kapat nu då. Nu ska vi se. Nu blir det spännande. Om man får dit den här motorn med. Så. Det ska dit såna här distanser också. Jag kan filma det, men jag ska sitta vid skruvhålen, eller där ska de sitta
en på varje sida innan jag sätter dit. Nu ska vi se. Styr in kabeln. Det är spännande. Och det blir bra eller inte. Och inte glömma den brickan. Ja. Nu går det här. Stora lite. Allt det här jag gör nu är bara provisoriskt och det är bara för att jag vill provmontera allting och se hur det, så det funkar. Och sen kommer jag ju sätta dit det riktigt med luckan och det ska dit. Men nu håller jag på, som sagt, det blir fasiken. Ja, där sitter den. Jag ska se om jag kan filma här. Det är inte så lätt kanske, men så blev det. Och där var det. Det var ju väldigt, väldigt tajt, så det var ju bra. Så det började täckas av den där kåpan där. Så det tog jag inte för mycket och inte i bakkant heller. Det blev ju perfekt där med, ser man. Så det var precis. Och där sitter den distansen där mellan. Nu har jag bara satt dit med en skruv. Jag har de andra på ett annat ställe, men hur som helst. Och där är den kablaget. Så, nu återstår det en grej till och det är att sätta lite ström på den och se om det fungerar. Spännande. Då sitter motorn på plats där. Och vi ska snart testköra det här och se om det fungerar. Jag är väldigt spänd själv. Bara provisoriskt kopplat ihop det. Gjorde att den själva motorn. Och sen har jag gjort att den, ja, batteriet plus minus ser ut som bara den. Ska vi se, där har vi knappen också. Till takluckan. Det här kan bli spännande, ska vi se om vi vågar trycka på den ens. Ska jag bara ta mig upp lite kanske. Se. Nu sitter det ju ingen lucka, men vi kan väl låtsas att det gör det. Och så ska vi se, nu trycker jag. Oj, det lät i alla fall. Oj, det funkar. Ah fan, nu gick det sönder. Nej, det var bara jag som släppte knappen. Ja, spännande. Ska se. Jag måste trycka hårdare därför. Ja, det var ju faktiskt roligt. Och där ser man också. Ja, då ska det bara dit en lucka med. Så ska det gå och köra den. Där stannar jag själv, ja. Sådär, ja. Då fick jag dit luckan också för motorn. Och så här ser det ut när det är färdigt. Och den täcker ju där man har skurit utan problem. Jag kan ju säga att jag inte gjort detta tidigare. Och jag hade bara läst och sett bilder på nätet. Så jag visste inte hur mycket den egentligen skulle täcka. Men jag ville vara säker. Jag kan ju säga att det är säkert 1 centimeter till godo utan problem. Som kåpan täcker där jag har kapat. Så att man har lite marginal. Men det är ändå bättre att vara på den säkra sidan. Jag har bara tejpat upp den i bakkant lite där. Bara så ni ska få en uppfattning om hur det ser ut när det sitter. För det ska ju sitta en kåpa till här. Innerbackspegeln ska ju sitta och sen kommer det en kåpa. Och de styrningar ska in där, så blir det ju. Ja, men det blir riktigt nice faktiskt, måste jag säga. Svart och fin kåpa och det är riktigt fint med elektrisk taklucka. Lite roligt. Ska se, jag kan ta bort tejpen här bak. Så jag kan få ner luckan, ska ni få se hur mycket plats det fanns faktiskt. Som jag sa, jag var väl lite
Se. Nu satte jag dit den också med listen. Men vad lossna. Så. Om vi struntar. Ska vi se. Om vi sätter den på plats. Så ser ni. Där ungefär. Så det täcker ju. Svårt att kanske få nu. Men där ser man. Så det är ju mycket plats ändå. Men hur som helst. Bättre att vara på den säkra sidan. Så att. Och så blir det. Se det lite som to-do-video. Kanske inte så jättebra. Min första. Det blev kanske lite för mycket närbild och dåligt förklarat. Ni får gärna säga till. Om det var någonting ni funderar på och undrar så ska jag försöka svara så gott jag kan. Och varför jag gjorde denna video också just det är för att jag själv försökte hitta på nätet hur man gjorde detta. Och det var inte lätt att hitta kan jag säga. Jag hade inte hittat någonting varken på YouTube eller Google. Det var som sagt bilder jag hade bara hittat. Och det kan vara roligt att se lite hur man kan göra och hur man gör. Hur man sätter dit den. Och det var rätt enkelt. Så det var. Och framförallt det roliga var ju att det fungerade. Och att det kanske hjälper någon annan om ni ska installera det. Gillar ni videon, tumma gärna upp. Lägg en prenumeration. Och vi ses igen. På återseende.